Idag ska jag lite senare och fiska. Och då sitter man ju ganska stilla och tittar på sitt flöte och väntar på att det ska nappa. Och då gäller det att man inte somnar till. Det kanske är lite lätt att det händer. Så jag tänker att det ska jag lösa genom att laga en sockrig efterrätt, hörni. En snabb cheesecake som man inte behöver ha någon ugn för att göra. Och för att laga den behöver man ha strösocker. Olika färska härliga bär. Jag har valt hallon och blåbär. Florsocker. Kanel. En liten hårdare färskost. Och kvarg. Den är lite lösare. Smör. Och citron. Och sen i botten så har man kex. Som jag trodde att jag hade tagit fram. Jag la dem. Var la jag dem? I den röda kakburken. Den är ungefär så här stor. Det är svår att missa. Ser ni den? Jag kan ha lagt den någonstans. Nej. Ah, här var de ju! Hade inte alls lagt dem i någon kakburk. Vad bra! Då kan jag ju börja laga cheesecaken. Och då börjar man med att man tar kex. Så stoppar man dem i en påse så här lite roligt. Och så bankar man bara. Det är roligt. Så blir det smulor här. Så där någonting. Så. Ska jag hälla ner det i glaset här. Åh, vad gott det ska bli sen. Så. Sen så tar man i lite smör. Så. Och socker. För de här andra ingredienserna, de är ju ganska syrliga. Och jag vill ju ha en söt efterrätt. Så jag har lite socker där. Och kanel, för det tycker jag passar bra. Sådär. Och så rör man om, för då har man fått den lilla botten här. Åh, gott! Så. Sen ska man blanda ihop de här olika färskostarna med varann. Tar vi lite av den hårdare färskosten. Och lite av kvargen där. Och så har man i citron. Det blir lite syrligt. Syrligt och sött är väldigt gott tillsammans, tycker jag. Mm. Och så nu när vi har haft i surt så ska vi ha i lite florsocker. Det kanske är... Det är väldigt sött med florsocker, så man får inte ta för mycket. Blanda. Och det luktar härligt, det luktar så här fräscht med citronen. Så kan man luras att det är väldigt nyttigt fastän det egentligen är massa socker och gott. Men det får man äta när man ska fiska. Sådär. Och sen så ska vi ha på... Nej, du! Det, vad snabbt det gick! Det här var verkligen en snabb cheesecake. För då tar vi på de färska bären. Ja, någon till kanske. Så där. Och så blåbär. Mycket. Ska det vara. Klart!